Nu blir det hårdrock. Morgonskens afton i Mexikoland, när aftonstjärnan brann så klar och grann vid himlens rand, då ut i mitt hjärta du tände en brand. En morgonskens afton i Mexikoland, med svarta ögon du log emot mig. Din hand jag höll, en stjärna föll, och vad jag önskat mig, det blev verklighet när din kärlek jag vann. En månskens afton i Mexikoland, viskade till mig manjana, det betydde vi ses imorgon. Men jag ljög när jag svarade manjana, till vårt imorgon aldrig kom. En månskens afton i Mexikoland, vi skildes åt, sen gick min stråd emot en fjärran strand. Men alltid jag minns när vi funno varann. En månskens afton i Mexikoland. Där har vi hört Thorleifs i Mexikos land, deres første svensktopplassering fra 1971, og det Thorleifs som tema i dette forsvingende program i dag. For i dag har jeg med meg en kar som, han som regel med meg i et annet program som heter Fra svensktopp til rock'n'roll, men nå han med meg forsvingende, for nå det danseband som gjelder, og vi skal den nærmeste timen prate om Thorleifs, og vi skal prate med Thorleif, for det for en Stigbjørn Hemstad som den heter. Han har vært i syden på en dansegala og møtt på en Thorleif Torstensson og gjort et lengre intervju med han. Men vi skal også ha litt småprat her fra studio, og før vi går løs på et intervju med en Thorleif, Sigbjørn, kan du si litt om oppstarten til Thorleif, for det startet jo allerede på 60-tallet? Ja, det gjorde det. Det et danseband da, fra, som ligger et sted utenfor Veksjø. Jeg tror du sa Norrhult. Jeg var med i kompisklubben av Thorleif, så da var det Norrhult som var adressa på 90-tallet i hvert fall. Og de startet opp faktisk allerede så tidlig som i 1961. Det jo litt sånn, vi hadde jo et tidligere innslag med Hasse Karlsson i Flamingo-kvintetten her, og også fra Gran Canaria, fra denne samme dansegallen. Og det flere av disse dansebandene her som startet. Det jo Sven Ingvar som det eldste, 56, og så har du Flamingo-kvintetten fra rundt 1960, Striplers Flamingo-kvintetten, Sten og Stanley og Thorleifs da. Men Thorleifs kom jo, de ble jo ikke populære direkte på 60-tallet som svensktoppsorkester i hvert fall. Det var jo ganske lang tid fra oppstarten da, i 1961 fram til
første plasseringene som vi hørte her I 1971, så de kom en ny, I en ny tid på en måte. Ja, var ikke det vanlig for mange til å dansebane at man startet opp på 60-tallet, men at gjennombruddet for mange kom først litt ut på 70-tallet, føler jeg selv I hvert fall? Jo, det tror jeg riktig, men du hadde jo noen som kom litt ut på 60-tallet, som Flamingo-kvintetten, og Sten, ikke minst Sten og Stanley var ganske tidlig. Og Stripler slår også 50-tallet. Ja, det jo også sånn rundt 1960, ja, oppstart, kanskje slutten av 50-tallet, ja. Så, og de hadde med låter på 60-tallet, men det, jeg tror det rett I, det vikingerne for eksempel, det heter jo The Vikings, som kom først på Svensktoppen, I hvert fall som jeg husker, ut på 70-tallet, og jeg tror de alt Cool Candies, muligens flere, så det, var nok litt sene, som du sier, altså. Men skal vi gå over til Gran Canaria nå, synes du, Sigbjørn? Høre på hva Torleif selv har å si. Du har laget et halvtimes intervju inneblandet litt musikk her, så kanskje skal vi gå løs på det? Har du mer du tilføye først? Ja, kanskje si det, at det jo nettopp Torleif Torstensen, Tolle, da, som jeg var så heldig å få en prat med nede på Gran Canaria, som født I 49, som da startet band I 61, så da var han jo 12 år, da, hvis tallene her riktige. Men da setter vi over til Gran Canaria, du ikke enig I det? Så får vi høre hva han Torleif selv har å si. Så da setter vi kursen ganske mange mil sørover. Ja, da sitter vi fortsatt på Gran Canaria og Dansegalla, og et av de orkesterne som merket seg mest I Norge på 70-tallet var nettopp Torleifs. Og jeg har vært så heldig å få lov til å intervjue da vokalisten I Torleifs, Torleifs Torstensen. Ja. Hvordan det å være på Kanariøyene, Torleif? Det underbart det. Faktisk det litt kaldt just nu, men altså, alle nordmenn gode fyrer, altså. Alle. Det som en stor familj. Ja. Så det fantastisk kul at man har fått vara med alle 7 år. Ja, du har varit med I 7 år, ja. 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 Først var det med Torleif då, sen har jag varit som solartist då. Så att det en underbar tillställning. När var det Torleifs egentligen startet upp? Jag var 13 år. 13 år, ja. 1962. Och föregångarna till den moderna dansmusiken, det var ju mycket att spela instrumentallåtar och sådär. Och så kom det fan någon kvinna som sjöng en liten slag. Så vi spelade ju, vi sjöng inte en ton de 2 första åren. Nej. Men sen efterhand så började det bli så, genombrottet var ju, egentligen så var det ju den andra LP-plattan vi kom ut med en dag I juni som blev vår första guldskiva. Ja, och det var, vilket år var det? 1974. Och vilken låt det du väljer från den? Ja, det är en dag I juni som är väldigt speciell, alltså den är odansbansk, så att säga. Vi hade spelat den sen 68 någonting på grund av att den dåvarande trummisens flickvän tyckte att den skulle repetera in. Den är ganska märklig för man sjunger olika texter mot varandra. Så, ja, ja. Men det har blivit en av våra största låtar.
Och sen kom ju 1975, då kom ju gråtiga tårar och smalla ting. Ja, för den blev, det är väl den mest kända dansbandsmelodin kanske samman med 10 000 röda rosor. Ja, den blev ju i Sverige vald till år alltså 1900-talets största dansbandsång. Ja. Och det är klart att med all rätt egentligen, för det är en väldigt stark sång. Som Benny Andersson har sagt att det här är en världshit, och om man gör det på sitt sätt eller rätt sätt. Deras tekniker, Mikael Betreto, skulle göra en remix på den när den fyllde 5 år. Men då hade före skivbolagsägaren, han hade kastat alla de här tejperna. Ja. Och då sa han, ja det var skönt, för jag hade inte velat röra den här sången, för det är klassisk mark. Ja. Men däremot så gjorde han alltså, justerade lite ton, alltså IQ som det heter, mm. lite mer botten och bas och så finns det en man som på den tiden var, han var popskribent, skrev om popmusik i ja. Sverige. Numera så är han en sportkrönikör. Ja. Han hade fått skivan, hela LP-skivan, men den kastade han. Men sen lyssnade han på Svensktoppen och den gick upp där. Och av någon anledning så gillade han den här låten, så att hans kollega på tidningen sa det, vet du det, att du går nynna på Torleifs gråtiga tårar? Då kastade han sig på telefon och ringde till vår fanklubb. Då ville han ha singeln, inte något annat. Ja. Och sen skrev han en fantastisk artikel hur han beskrev hur den här sången bara hamnade rakt in i hans hjärta till slut. Han hade inget motstånd mot den, så att han... Det är många andra som har vitsordat den här sången. Ja. Men du, Torleif, efter Gråt inga tårar, hvordan har du följt upp en sån hit? Ja, det är ju egentligen nästan omöjligt, men vi har ju haft tur. Alla svenska dansband var ju på väg att spela disco på 80-talet. Ja. Till vi till slut insåg det, vad håller vi på med? Alltså, vi hade ju guldägget från Gråt inga tårar och detta. Så 1989 så bestämde vi för att nu tar vi tillbaka den gamla tiden. Och då gjorde vi en låt som heter Halva mitt hjärta, som gick upp på tredjeplats på Svensktoppen. Sen låg vi i 10 år på Svensktoppen med 2 låtar hela tiden, fast det bytte ju låtar. Vi hade 7 stycken Svensktoppshitter på raken. På 90-talet? Ja. Ja, du är värd. Och det, Med dig vill jag leva, en sång som heter som fortfarande poängrekord på Svensktoppen. Så att, vad heter den? Med dig vill jag leva. Med dig vill jag leva, ja. Då får vi höra på Med dig vill jag leva. Ja, det tycker jag, den är härlig. Jag vill gå i en skog, känna livet som andas Maria. Jag vill ge dig min tro, jag vill komma till ro i din famn. Känna dofterna blandas när din slöjor lättar, Maria. Som en dröm som blir sann när vi två har varann. Med dig vill jag leva all den tid jag har. Inget mer kan jag önska, Maria. Vill att du ska förstå att jag älskar dig, så ta min hand. Visa vägen tillbaka när höstregnet faller, Maria. Visa vägen och sen säg att vi ses igen. Med dig vill jag leva all den tid jag har.
Hvem det som skrev alle disse hittene til dere? For de fikk jo veldig mange på 90-tallet da kanskje ikke det var så enkelt å få sånne enkeltstående hit. Ja, vi hadde jo noen stykker som skrev åt oss, bland annat Lasse Westman som var producent skrev en hel del. Och Mikael Wendt och Christer Lund skrev med dig vill jag leva. Och jag skrev 25-tal sånger. 25-tal? Ja, jag har gjort en som heter Raka rör och Österbäng. Oh, ja, det är Raka rör och fri exos heter det. På norska. Och en som heter Kua gömma, skänk mina ja, tankar. Skänk mina tankar skrev jag som en uppföljare till Gråting av två år. Den blev också stor. Vem är det du vill välja av dina egna? Som vi ska framföra här I radion. Ja, då tycker jag nog Kua gömma. Den har också fått goda vitsord och en liten upptempo-sång. Så den skulle jag nog gärna vilja. Kua gömma från 70-talet? Vi gjorde några stycken sånger som vi hade gjort på 70-talet gjorde vi om på 90-talet. Och jag gjorde om den. Det var arrangemang med Lasse Westman då. Då får vi ta den 90-talshitten då. Ja, jag tycker det. Ja. Men det hade faktiskt en nu hör på Kua gömma. Det hade faktiskt en på 90-talet som från Torleif som blev gitt bort till Sven Ingvar så. Ja, det vet jag faktiskt inte kan göra. Två mörka ögon var inte det en ja. Från Torleif eller var han inte med I Torleif kanske så då ska jag kutta ut den där. Jag tror inte att han var med
Jag tror att jag ska ge den sången, för det var nog lite tidigare. Nej, men Bert Månsson heter han. Men Månsson heter han. Ja, just det. Ja. Och han skrev ju... Men han var med i Thorleifs? Ja, i två år. I två år kunde jag? Ja, vi fick ju den ursprungliga pianisten, organisten, keyboardkillen blev sjuk. Han blev döv i stort sett, men det rättade till sig. Men han hade tröttnat på det här. Så de hade en bokningsfirma då som bokade en annan band, så han slutade. Mm. Och då blev det att Bert Månsson fick vikariera för honom. Och till slut så frågade publiken, ska du inte stanna i det här bandet? Och det gjorde han i två år. Ja. Och han gjorde en sång till oss som heter Och du tände stjärnorna, som också blev en sån. Ja, meget känt. Får höra på den då i förhåll till Tom Erik Högan. Ja, du får spela alla låtar. Men det är ju några stycken. Den sommaren jag såg en skymt av dig, såg en bild av kärleken, en bild så underbar. Jag bad dig stanna kvar, och i leendet du gav mig jag läste ditt svar. Du tände stjärnorna i kvällens sista dag. Känslan av ett nytt och ljus värde mig i stjärneljus. För det kom en ängel i min famn från någonstans, som var menad just för mig. Jag är kärleken i ögonblå. När jag kom nära dig kände jag mitt hjärta slå, så tätt in till varann. En dröm jag drömt blev sann, och jag värmdes av en känsla, en himmel som brann. Du tände stjärnorna i kvällens sista dans, känslan av ett lyckorus värmde mig i stjärneljus. För det kom en ängel i min famn från någonstans, som var menad just för mig. Jag älskar dig. För det kom en ängel i min famn från någonstans, som var menad just för mig. Jag älskar dig, som var menad just för mig. Jag älskar dig. Ja, det har inte lagt någon potpourri över alla hitsen. Vi gjorde faktiskt på 90-talet, så gjorde vi 5 stycken svensktoppsetter. Det finns på play på någon sätt. Ja. Men efter 90-talet, vad har du gjort för någon dag? När började du att trappa ned? Du sa att du hade haft med Thorleifs där någon år, men... Det var, alltså 90-talet var ju vårt största decennium egentligen. Vi hade 1300 människor i snitt på att dansa. Ja. Och sen närmade sig 50-årsdagen för Thorleifs, så då kände vi liksom att det var lite på nedgång med dansen, som det i hela både Norge och Sverige har varit. Ja, ja, ja. Och vi kunde kanske inte tänka oss att spela för 300, men vi har spelat för 1300. Nej. Och då tyckte vi att 50 år, det är väl en ansenlig ålder, så
då bestämde jag sluta. Men ja. Sen har jag ju varit ute själv som du är ute själv och ja. Skriver du någon eller? Nej, men jag har det här i pannloben. Jag vill gärna börja igen. Som sagt, 90-talet var ju stort för oss och numera så spelar jag ju, nu sitter folk och lyssnar på vad jag säger också. Ja. Jag brukar säga det, äntligen efter 50 år sitter ni när jag lyssnar på vad jag säger. Det finns ju rätt mycket att berätta egentligen, anekdoter om låtar och bakgrunden. Ja. Det finns ju mycket historier på vägen som Flamingo är ju också på den gatan idag. De spelar för sittande publik. Och där är ju vår 70-talspublik nu. Ja. De åker kanske inte dansa, men de älskar vår musik. Ja, så dere lager show... Nu är det ingen show. Jag spelar tre kvarter och sen dricker vi kaffe och sen spelar jag tre kvarter igen. Ja. Och det är ju den publiken som har följt mig hela sitt liv egentligen. Ja. Och då känns det extra göj att få berätta saker som de inte visste. Mm. Så jag klär musiken i ord nu kan man säga. Ja, så spännande. Ja, och sen är det oftast på eftermiddagen man spelar vid två och någonting sånt där. Ja. Man är hemma till de sena nyheterna. Det har vi ju aldrig varit på 50 år. Ja, nej. Det har varit de tidiga nyheterna. Ja, så att jag trivs väldigt bra med det. Och det är lagom mycket och så. Så att Lasse Sigfridsson och jag har spelat jobb ihop på en av de här båtarna som går till Åland från Stockholm. Ja. I mars någon gång. Så stadig planer. Det är aldrig snack om att lägga ihop som dansbandsanger i. Jag brukar säga så här. Är det någon som frågar så klart att då kommer jag. Du kom. Jag har tid. Så jag trivs väldigt bra med det här livet också. Jag är inte gift än, men jag har en kärsta som är helt fantastisk. Och när hon kan så följer hon med mig ut och hjälper mig. Så när jag har signerat skivor och kramat kvinnfolket, då har hon packat ner mina grejer. Oj, så heldig där. Ja. Men Torleif, hvis jeg skal avslutte hele denne lille seansen med Torleifs lange karriere, hvilken låt vil du velge? Det finns ju ganska många att välja på. Men du har väl inte spelat Gråtinga tårar? Vi borde ju göra det kanske. Ja, då må vi ta med Gråtinga tårar som den stora. Ta gärna den från 90-talet, för den gjorde du också. Gjorde den från 90-talet om år? Ja, fräschade upp den lite grann med hjälp av Lasse Westman som var vår producent. Det är inte så lätt att kopiera det på Gråtinga tårar. Du har ganska speciell stämme. Ja, så. Det har jag. Frågan har ställdes på 70-talet. Ja, men vad är hon som sjunger? Ja, ljus stämme. Ja, och du kanske klarar att göra en enda lysare än när av och till, eller? Ja, visst. Och det jag är stolt över att jag har en röst som utmärker sig. Mm. Jag har ju Olle Jönsson i Lasse Stefan som han är omisskännlig. Alla känner igen honom. Christer Sjögren är ju också en sån. Det krävs att du har en frontfigur som skiljer sig från annan. Ja. Sen kommer plagiaten på det sen efteråt. Det är många som har försökt att imitera Christer Sjögren, men det är originalen som stannar kvar. Ja, du vet, det var väl lite samma med Sven-Erik Magnusson som gick bort också. Ja. Att det är inte så lätt att efterligna den stämningen heller. Nej, och det tråkiga är ju egentligen att allting har blivit så fantastiskt efter hans död. Ja, men det är många som har ratat med lite enkla texterna och sådär, men det sitter ju folksjäl hos alla. Kristina från Vilhelmina och de heter nu alla låtarna. Ja. Och det var en god fyr också, jag träffade honom några gånger. Men, ja, det är tragiskt när de går bort så tidigt. Men han har en son som axlar hans mantel nu. Ja. Som vill fortsätta i pappas fotspår. En duktig och höflig kar, Oskar Magnusson. Så. Ja. Men då passar det väl bra då, Torleif, att vi avslutar med Gråtinga tårar, ja, för då får vi leva vidare. Ja, det tycker jag verkligen. Verkligen god förnöjelse vidare på Kanarieöarna. Ja, jag hälsar till alla som lyssnar och hoppas ni har ett gott liv. För min skull, för det menar ingenting med det ändå.
skull. För du menar ingenting med det ändå. Och be mig inte att jag ska förlåta. Gråt inga tårar här I den tredje och nyaste versionen. Den blev faktiskt gjort I tre versioner, en version I 75, en version på 80-talet och en helt ny version på 90-talet. Sigbjørn, nu har vi hørt på en halvtimmes prat med dig och Torleif Torstensson och en ting som dekket du nevnte, det var jo alle medlemmer som har vært innom. Kanskje ikke å ta med dem som liksom utgjør, I hvert fall vært den mest stabile besetningen I Torleif, så opp igjennom året kan du ta navnet her. Ja. Han var kanskje ikke så opptatt av de andre, han Torleif. Han opptrådde jo alene for så vidt med banden I Lurvån var I Flamingo-kvintetten som stod baken ned på Gran Canaria. Det ikke helt sikker på. Men I hvert fall så hadde med seg en som het helt fra begynnelsen av Hasse Magnusson på gitar og saksofon og sang. Og siden 1970 så bestod gruppen I mange år av Magnus Bisse Bergdal, Jørgen Løfstedt, Kim Lindahl og Johan Møller. Og så var innom en stund da, som jeg var inne på I intervjuet, Bert Månsson da, som lagde den her Svensktopp-suksessen til Sven Ingvars på mørka øgon. Og siden 1976, altså I mange år, så drev de gramofonbolaget, som det heter på svenska, Tor Gramofon. Så de var aldrig med I den her Bert Karlsson-gjengen, de fikk vel det storhetstiden var jo rundt den der grå ting av tårer som regnet som vi har hørt en av tidenes dansebandsmelodier kanskje den mest populære dansebandsmelodien av alle jeg vet ikke hva du synes Thomas som ekspert på dette her Jo, gråting av tårer absolutt I særklass når det gjelder dansebandsjangeren, og jeg har jo vært fan til den I alle år, og det var jo den som ble kåret som, det var århundrets dansebandslager på overgangen til år 2000, som en Torleif sa I intervju her. Ja, ja. Så vi snakker om en virkelig historie. Du har vel noen sånne andre Lene, gullbrune øgon og 10.000 røde rosor som også ligger høyt oppe, og vi kan jo nevne Frøken Freken og videre, men det klart at den der grå ting av tårer, den var veldig spesiell. Og så vet jeg en annen litt morsom sak, at den ble vel fyllt opp innspilt med et band som het Pippis, men så var det Torleif som tok den opp litt senere, tror jeg det var. Jeg husker ikke helt konkret historien der, men det var noe med, den var til å få gjort med et band som heter Pippis opprinnelig.
Ja, og det vel ikke mange dansebandsangere som har den kvinnestemme som han Torleif Torstensson klarer å få til. Nei, det noe med det, men vi har hørt en Torleif prate på en låt her som heter Halva mitt hjerte intervjuet, som ikke fikk spilt der. Det en låt som jeg har hatt som mine favoritter, og når vi prater om gråting av tårer her, så vil jeg si at Halva mitt hjerte minner veldig om gråting av tårer, både melodi og takt og litt sånn preg, så den synes jeg kanskje den nye gråting av tårer på en måte som kom i 89. Ja, men han ble ikke like populær, han endte som høyest på åttende plass, så vidt jeg kunne se av listene på Svensktoppen, så... Ja, litt pusselig at den ikke kom høyere for min del, synes jeg. Godt kom jeg høyere opp, men klart den ble ikke like stor som gråting av tårer, det var ingen som kunne forvente, men... Ja, kanskje 15 år for sent, da, vet du. Det var jo det. Det var vel på 70-tallet den var mest aktuell. Gråting av tårer var mest på 70-tallet, og den har kommet inn i 80, som du sier, så da blir det litt forskjell. Men da har vi rett og slett å høre på Halva mitt hjerte. Halva mitt hjerte er sorgset varenda dag. Det sier du har en annan, så jag har ju mina kvar. Men halva mitt hjärta är lycklig för du är min. Och hälften av din kärlek är väl bättre än ingenting. När vi inte är tillsammans, ja, ja, da fikk jeg høre en av mine Torleifs favoritter, Halva mitt hjerte fra 1989, men gikk vel inn på Svensktoppen i 1990, da fant vi ut her. Men Sigbjørn, i 96, da var det litt sånn spennende som skjedde med Torleifs, for da fikk de med seg sånn svensk rap eller hiphop band som heter Just Det, eller Just De, og de laget to singelåter som ble ganske populære, i hvert fall den ene. Ja, for du kan vel si at Torleifs... med denne her karakteristiske stemmen til Torleif Torstensson, mange av sangene ble litt like. Jeg vet ikke om du enig med meg i det? At kunne... Jo, de ble jo det. De hadde jo med seg han som døde for noen år siden. Han Bisse, han Magnus Bergdahl, han sang jo noen låter, så de fikk jo litt sånn variasjon i stemmen på grunn av det da.
Men det var veldig karakteristisk, liksom, du hørte det var Thorleif, men det klart, når du bytter sanger, så blir det litt annerledes. Og det var jo mye basert på saxofon. Jeg vet at, at var det Superfemman eller et eller annet sånt de spilte sammen da? Det var Sten Nilsson i Sten og Stanley, det var Sven-Erik Magnusson i Sven Ingvars, og Thorleif Torstensson som spilte saxofon sammen eller et eller annet sånt nå. Jeg vet ikke om du husker. Ja, jeg husker Superfemman, det var noe som het Supertrion, ja. Og så kom Superfemman noen år senere. Ja, riktig, det var ja, de beste vokalistene, og, men jeg tror flere av disse spilte saxofon, nemlig... Ja, Superfemman, det var vel mest en sånn instrumentalgruppe, det, ja, tror jeg. Lurer på det. Men her brøt jo, helt som du var inne på, Thomas, veldig klart med rap-sangen, med rap-bandet, for det var ikke noe ordentlig rap-melodi dette vi skal frem til, for det var, den synes jeg ga liksom litt mer fart. Jeg hadde kanskje redusert min interesse for svenske dansband enn et øyeblikk der, men den der synes jeg var litt spesiell. Ja, den var jo litt modern, men samtidig så beholdt den mye til dansebandstilen i bunnen der også. Det var jo tre gringos som vi skal høre, og så var det en til som jeg tror er det mulig. Og det var litt sånn salig blanding av danseband og hiphop dette her, men det var en del danseband i det da, spør du meg. Da får vi ta og høre på tre gringos. Det var en helt vanlig dag, ungefär som den här, och det började redan på morgonen när vi såg en annan som en schysst saxofon. Sen blev det en trip till så långt hemifrån. Vi tog blå linjen nerifrån Fridens plan. Det kändes som om det tog minst halva dagen. Och när vi väl kom fram och klev av i perrongen, så klingade sången. Oh, oh, oh. Tre gringo, tre gringo, aha, aha. I djungeln, ah, ah, ah. I förortsdjungeln. Vi hade hamnat någonstans där vi kände oss lost, fast det fanns både Konsum, McDonalds och Post. Det var konstiga människor i lustiga kläder, och nästan som om det vart varmare väder. Som främlingar var vi i främmande land, sjöbrutna vilse på främmande strand. Alla stirrade på oss, och för andra gången så hörde vi sången. Oh, oh. Tre gringo, tre gringo, aha. I förortsdjungeln, i djungeln, aha. I förortsdjungeln. Vi såg på varandra och sa, har vi åkt fel, men adressen var rätt. Så vi gick fram till det hus där det var. Allt var så nytt, men ändå bekant på något sätt. Vi gick upp, ringde på och någon öppnade strax. Excuse me, is this where we can buy a sax? Han plockade fram den, och där på balkongen så lirade han sången. Ja, der var Thorleif sammen med det svenske rap, den svenske rapgruppa Just D og Tre Gringos. Og Sigbjørn, vi nærmer oss vei sende, men vi skal si litt mer først. Og du hadde noen spørsmål til meg du, rundt dansebandkulturen i Sverige og sånn, sånn helt på tampen her. Jeg lurte litt på dette her, for det var jo flere som trappet litt ned dansebandspillinga rundt 2000 eller fram til 2010 da. I Sverige så virker som dansebandskulturen er litt på vei ned. Sangrunnen i Karlstad som jeg kjenner til ble jo nedlagt og så videre. Er det skjedd samme både i Sverige og Norge, eller? Ja, det jeg føler i Sverige var at det var nok en liten sånn down-periode fram mot 2008-2009, men da kom det noe på svensk TV som het Dansbandskampen. Og der var jo ikke et program i tre sesonger der ulike kjente og mindre kjente danseband konkurrerte seg imellom. Jeg føler at den serien der, den gjorde at det fikk litt oppblomstring at i Sverige rundt 2008-2010, dansebandene og
Ja, vi ser jo frem mot I dag, så det jo, hvis vi sammenligner Norge og Sverige, så blir det jo gitt ut flere dansebandplater I Sverige enn I Norge. Norge kommer knapt ut I eneste plate. I Sverige der kommer det jo ut haugevis fortsatt faktisk, så jeg vil ikke si det dødt borti det I dansebandkulturen, men litt lavere enn på 80-90-tallet det nok. Ja, ja. Og, du, og det som ligner litt hverandre vel at det disse store festivalene som trekker... Det liksom ikke så mange dansesteder, men det I Norge så det vel Seljord og Sel, holdt jeg på å si, og I Sverige så det Malung og Sunne og så videre. Ja, det en del festivaler I Sverige, men det begynner å bli ganske mange I Norge også. Vi begynner å ta opp litt sånn konkurranse med Sverige der, føler jeg. Hva kommer etter Thorleifs og... Sten og Stanley og videre I Sverige. Hvilke nye band det du synes bra? Ja, jeg kan nevne mange der. Jeg har sansen for noe som heter Martinez. Grønvalls kom på 90-tallet. De litt eldre, de veldig fan til. Sagt Martinez, du har jo litt av disse moderne bandene. Du har jo Scott, som var med I dansmannskampen, og så har du ikke minst Lars Kristers. Som kommer fra Dalarna og som har litt sånn, de skrur tida litt tilbake til 70-tallet I sin stil, for de har veldig 70-tallet preg over sin musikk, og så kommer vi ut med Lasse Stefan, som jo udødelige, men det kommet veldig mange band som tar opp kampen med så store I Sverige. Ja, akkurat. Så du tror det en bra framtid for svensk dansemannsmusikk? Jeg håper og tror det, og jeg har jo... kontakt med et av de største plattselskapene I Sverige som gir ut dansebandmusikk, og der får jeg tilsendt nye singler og album opp til flere ganger I måneden, så det nok, jeg har mer tro på dansebandskulturen I Sverige enn I Norge, for å være litt sånn ærlig der. Ja, ja, men det jo swingklubber og sånn I Norge, da, som bruker det nesten som motionsdans, ikke det? Det som motionsdans har de I Sverige, og de har jo, kaller det motionsdans, det faktisk midt I uka, de har jo dansekvelder hele uka gjennom der. Men ellers så viser det seg at det mange av det voksne publikummet som vokste opp på 60, 70, 80-tallet, som befinner seg nedover I syden, og da trekker de gamle dansebandene nedover. Det jo blitt en ny trend, ja. Det litt sånn symptomatisk for dagens tid. Ja, og da det full dansen. Nei, vi får håpe at det fortsetter, at vi får nye band som kommer, og nye litt spesielle. Du vet, jeg som opplevde dette mest på 60- og 70-tallet, det var noe spesielt å høre Sten og Stanley for eksempel, for Sten Nilsson hadde spesiell stemme, Hasse Karlsson I Flamingo-kvintetten hadde spesiell stemme, Torsten Tolle. Ja, hadde spesiell stemme, og ikke minst så... Var det en værmelending fra Karlstad, eller fra Slottsbron, Sven-Erik Magnusson, som hadde veldig spesiell stemme, synes jeg da, I fargeklang? Ja, og så har vi jo Christer Sjøgren, som har sitt preg igjen. Men jeg ser at klokka begynner å flygge fra meg, Sigbjørn. Skal vi begynne å avrunde med en Thorleifs-låt? Hva har du egentlig valgt ut til slutt her? Ja, det har vi gjort, og for at alle skal huske på Thorleifs og det som var. Han har jo ikke gitt seg helt, han Thorleif Torstensson da. Så har vi valgt ut at glemme ikke så enkelt. Da takker jeg for en hyggelig prat, ikke Thorleif, men Sigbjørn. Ja. Så høres vi sikkert ved en senere anledning. Takk I like måte, Thomas. Jeg sitter så stilla I tankar, ser vågor som slår emot strand, och solstrålar söker sig sakta emot klipporna uppe vid land. Vår kärlek som eld stod I flammor. Jag minns telefonens signal. Nu blir mina tankar till minnen när jag sitter här ensam idag. Nu minns jag varenda sommar. Det känns som det vore igår. Vi såg så ljust på vår framtid. På förväntningar levde vi då. Vår vardag fyllde med glädje. Nej, inga hinder vi såg. Om jag kunde för någon berätta, kanske någon förstod mig ändå.
Visst fanns det väl dagar rätt gråa, men vi trivdes nog ändå rätt bra. Att saknaden nu blir till tårar på fotot jag ser dig var dag. Den kärlek som alltid du gav mig, ditt hjärta av ömhet är stort. Att glömma är inte så enkelt, det tar längre tid än man tror. Nu minns jag vår enda sommar, den tid som vi fick kära den. Jag minns det av hela mitt hjärta, det älskar jag länge än. Det stunden gav oss styrka, den glädjen vi gav åt varann. Som sommarens blommor kan vissna, kan livet förändras i namn. Jag vår enda sommar, det känns som det vore igår. Vi såg så ljust på vår framtid, på förväntningar levde vi då. Det stunder vi fick av oss styrka, den glädjen vi gav åt varann. Som sommarens blommor kan vissna, kan livet förändras ibland. Som sommarens blommor kan vissna, kan livet förändras ibland.